Då säger vi välkommen för oss som är med oss via Facebook också. Gud välsigne dig. Vi är väldigt glada om du skriver en liten kommentar eller så, så vi ser om det är några som är med och tittar. Vi vet att det är en del som tittar. Men det kan vara roligt att veta om det är från Lidköping eller om det är från Skaraborg här eller någon annanstans. Så är det väl gott då. Om du hör av dig så vet vi lite grann. Känner du att nej, men det vill jag inte, så finns det faktiskt en, när vi har slutat sändningen så finns det faktiskt en liten blå knapp, kallas det för på Facebook, men det är ett linje. Trycker du på den så kan du skriva och så handlar det min iPad jag har här. Så vet jag. Du behöver inte vara rädd att jag kommer skicka massa reklam till dig eller något sånt. Det är gott att veta. Och skulle du vilja fråga på det som den här gudstjänsten handlar om så får du gärna göra det. Vi har haft några som har gjort det nu under de här sändningarna. Välkommen också ni som är här i kyrkan. Sen har jag utvalt den goda delen. Det är gott att få se varandra, mötas, fika tillsammans. Det blir lite svårare för dig som är på Facebook. Vi kommer inte hem, vi har ingen hemleverans av fika. Det är väl Jimmy här i så fall om han skulle ta på sig det. Men... Vi ska läsa ett bibelord från Johannes evangeliets första kapitel. Vi börjar på vers 29. Och det är Jesus vi möter här. Johannes döparen talar om honom. Nästa dag såg han, alltså Johannes döparen, Jesus komma. Och han sa, se Guds lam som tar bort världens synd. Det var om honom jag sa, efter mig kommer en man som är före mig. För han var före mig. Jag kände honom inte. Men för att han skulle uppenbaras för Israel har jag kommit och döper i vatten. Och vi tar med dig ett bibelord till. Som du kan med dig. Första Korinthierbrevet 7 kapitel vers 23. En enda vers. Ni är köpta till ett högt pris. Vi är inte slavar under människor. Ni är köpta till ett högt pris. Vi är inte slavar under människor. Det är ju så här att om man ska betala en skuld så måste man ju börja med att erkänna att man är i skuld till den personen. Va? Vet jag inte att jag har en skuld eller bryr mig inte om att jag har en skuld, så vill jag inte reglera den eller betala den skulden. Det är den första informationen vi behöver för att ta emot Jesus. Det finns en skuld. Jag slog mig här precis innan här. Det är ju lite sådär Norgekänning i den här församlingen. Det vet ni om, va? Och det är vi väldigt glada för. Jag växte ju upp på somrarna i Norge hos min faster och farbror i Halden. Och så stod det mig första gången min faster skickade mig till affären för att handla. Kunde jag ha 5-6 år till. Var inte så väldigt framfusig på den tiden heller. Det är ganska blyg och tillbakadragen som ni märker att jag är idag också. Så skickade hon med mig pengar jag skulle gå och handla för. Vi har med svenska pengar att hantera. Vi hade ju affärer hemma och så här. Och så kom hon med kronor som det var hål i. Och jag tänkte, nej, nu driver hon med mig. Och så gör hon bort mig, så kommer jag ner till affären och så tittar de och så skrattar de åt mig och säger, den kan du inte handla för. Så jag försökte säga till min fastighet, jag kan inte handla för de pengar. De är inte äkta. Det är hål i dem. Det går ju inte. Och det vet ni ju att det var ju hål i kronorna i Norge. En underlig ordning, men så var det. Jag tänkte att jag kan inte handla för dem. Det går inte. Hon fick ta verkligen i för att övertyga mig om att det gick att handla till slut. Fick jag ge mig sedel. Och den såg ju inte ut som svenska 5 och 10 heller. Jag tänkte att det här är nog låtsas pengar. Men jag gick iväg och handlade. Jag handlade mjölk och det gick bra. Jag fick handla för det. Det finns ett ord som jag tror vi får liksom gå igenom på något sätt. För att förstå att vi står i skuld.
Det är någonting som saknas. Det är hur fint hem du än är född i. Hur bra du än har haft det. Och hur väl du än har blivit omhändertagen. Och hur mycket pengar du har haft på ditt konto. Så är det här bibelord som gäller alla människor. Alla människor. På det här jorden födda. Förut och i kommande dagar. Det är Romarbrevets 3:e kapitel med början på vers 23. Vi tar 2 verser, 23 och 24. Alla har syndat och saknar härligheten för Gud. Tänk om det var stopp där. Det inte stod något mer. Då skulle vi kunna säga att det är kört. Alla har syndat och vi saknar härligheten för Gud. Och ibland har vi nog läst det så. Det finns en fortsättning. Så står det, de förklaras rättfärdiga som en gåva av hans nåd. Därför att de är friköpta av Kristus Jesus. Alla saknar härligheten från Gud. Men just de här, de förklaras rättfärdiga som en gåva av hans nåd. Därför att de är friköpta av Kristus Jesus. Det här är absolut en av de bästa evangelisationstexterna som finns. Helt klart. Det tar om. Jag kommer från ett förhållande. Men någon har gjort någonting åt det här skuldförhållandet. Det är inte jag kunde klara av själv. Det har han gjort och betalat för mig. Det är en gåva. Åtminstone i min värld är det så. Jag vet om det är så i din värld också. Att gåvor är någonting man får. Eller hur? Annars köper man det. Men det står inte att du skulle köpa det. Det var köpt. Och av nåd har du fått en gåva. Som heter rättfärdighet genom Jesus Kristus. Han är offerlammet. Som har betalat priset för oss. Men det finns någonting på vägen tills vi har tagit emot den här gåvan. Den beskriver Jesaja till exempel i sitt 59:e kapitels inledning. Så beskriver han vad det är som är problemet. Ja, men vi har väldigt lätt att säga att det är andras fel. Det är andra som har ställt till det för mig. Det är andra som har gjort saker. Men här säger Jesaja i vers 1 och 2 i Jesaja 59. Se, Herrens hand är inte för kort för att frälsa. Hans öra är inte för dövt för att höra. Nej, det är era missgärningar som skiljer er från er Gud. Era synder döljer hans ansikte för er så att han inte hör er. Det är situationen där vi fortfarande går i den ställningen att vi saknade helheten. Helheten fanns. Jag menar, ingen av er skulle protestera och säga så här nu när det börjar bli mörkt ut att solen har slocknat. Solen lyser, eller hur? Det är inte så att solen har slocknat. Eller har solen slocknat? Nej. Men det är någonting som skiljer solens sken från oss just nu. Och det är faktiskt den jord som vi vandrar på. Jorden har snurrat till nu och just nu så går vi mot natt. Då. Och det här är precis det som händer hos oss också. Våra missgärningar, våra synder, våran orättfärdighet skiljer Gud från oss. Och det är bara ett litet andetag till att vi säger, Gud, jag behöver få gåvan från dig. Du behöver inte prestera någonting. Det finns inget annat betalmedel än Jesus Kristus för vår skuld. Någon sa till mig för rätt många år sedan, han sa det, du vet att om det vore så här, vi svenskar, vi vill ju alltid vara så duktiga, eller hur? Nej, ni vill inte vara duktiga. Jo, jag tror det. Skulle det vara så här att någon säger, du ska få evigt liv om du tar dig till toppen på Kebnekaise. Eller Himalaya.
någon av topparna där. Mount Everest eller K2 eller något. Det skulle vara en fullständig fullt av folk som skulle vara på vandringen upp. Och de här guiderna som skulle hjälpa till och lotsa, de skulle ha fullt upp att göra. Men när det är så enkelt, det är totalt. Acceptera Jesus, då har du en möjlighet att få uppleva ett nytt liv. Men då är det så här, så länge jag lever i den här situationen att jag är fortfarande förblindad för vad Gud har. Det beskriver Paulus i Romarbrevets 8 kapitel, verserna 5-8. Det som lever efter köttet tänker på det som hör till köttet. Men det som lever efter anden tänker på det som hör till anden. Köttets sinne är död, men andens sinne är liv och frid. Köttets sinne är fiendskap mot Gud. Det underordnar sig inte i Guds lag och kan det inte heller. Det som lever i köttet kan inte behaga Gud. Alltså det finns två grupper av människor. Det finns de som har accepterat att Jesus har betalat priset och säger tack för gåvan. Och så finns det de som ihärdigt håller fast i att ja, men det var andras fel. Det var inte mitt fel. Man erkänner inte sin skuld, och så finns det de som erkänner Gud. Jag har det inte bra med dig. Men jag vill ha bra med dig. Jag vill få en bra relation med dig. Tänkte på en man. Pappa hade ju företag eller affär. Pappa var ibland lite för snäll. Men det är ju bra med snälla människor i och för sig. Men ibland kunde jag gå till överdrift. Tidigt en söndag morgon när vi var på väg till kyrkan, så ringer en kvinna i grannskapet och säger: Nils, jag vet inte min pappa. Det är så att de har ringt på morgonen här, ska komma en massa folk. De gäster till middag här idag. Och jag såg att jag hade ingen potatis. Har du en säng potatis som jag kan få köpa dig? Ja, sa pappa, det kan du göra, men då får du skynda dig. Så att vi, för vi är på väg till kyrkan. Och jag tänker inte komma sent till kyrkan bara för att du ska ha potatis. Då får du komma på en gång. Och det gjorde hon. Hon kom på en gång. Och så sa hon, det gick ju så fort jag hann inte ta med plånboken. Jag missar den, men jag kommer in nästa gång jag kommer in, så betalar jag det. Pappa sa, det är okej. Ta den här säcken potatis, 20 kilo potatis. Då skulle ha många gäster, tänker jag. Det blir rätt många till 20 kilo. Nej, hon fick kanske till några kok till. Och sen kommer hon inte in. Hon är nästan inne varje vecka hos pappa. Hon kommer inte in. Sen möter pappa henne på stan och sa, du, det vore bra om du kom in och betalar den där säcken potatis. Jag hjälpte ju henne på söndag. Tittade han bara på honom och sa, vilka potatis? Jag har inte köpt någon potatis av dig. Och så säger hon, du är väl bra oförskämd som vill att jag ska betala någonting jag inte har hämtat. Jag stod egentligen pappa när hon sa det där. Men jag var för liten, för feg, så jag sa inte, men jag vet ju, för jag var ju med när pappa gav dig potatissäcken och bar ut den till bilen till och med till dig. Jag tänkte, tänk att det finns människor. Det var inte något fel på hennes minne. Det var inte det som var fel. Och när jag tänkte så här, om jag handlar på söndag morgon så har jag inte mag att ta betalt av mig. Så då kan jag ju få de där potaterna, så låtsas jag om som jag inte har fått dem. En sån får aldrig sin skuld betald. Du förstår? Jag menar, pappa klarade sig. Vi överlevde utan att få betalt för den där potatissäcken. Helt klart. Det gick ingen nöd på oss. Men jag är säker på att den som lever med en skuld, på vilket område, inte mår bra. Och därför ska vi vara väldigt, väldigt snabba och förlåta. För det är vår Gud. Han är väldigt snabb på att förlåta. Om vi har ett ärligt hjärta säger Gud, jag vill ha den där gåvan av dig. Så får vi den. Eller?
Det är viktigt också att vi upptäcker att det finns ingen annan gångbar valuta i himlen än Jesus. Det finns inte. Jag menar, det räcker inte att vara snäll. Jorden är full av snälla människor. Har du mött dem? Visst är de underbara att möta snälla människor? Det är mycket värre att möta elaka människor, eller hur? Det går åt mer tålamod då. Men det är bra att veta. Snällhet frälser ingen. Snällhet frälser inte. Det är bara Jesus som gör det. Det är bara han som har gåvan att dela ut. Snällhet förvandlar. Sen är det en annan sak att den som är frälst har fått gåvan och blivit förlåten. Bör per automatik bli snäll. Eller hur? Men jag blir inte frälst genom snällhet. Genom goda gärningar. För jorden är full av människor. Det är bara senare vi hade en av flyktingar som kom till Sverige. Det var enormt mycket människor som ställde upp. På flygplatser, på färjeterminaler. Överallt fanns de. De är frivilliga människor. Och jag är väldigt tacksam för att det var många frivilliga människor. Men det frälser inte. Det är bara en som har rätt att dela ut gåvan. Det är bara en som har rätt att dela ut gåvan. Så det finns ingen annan valuta jag kan använda. Alltså, jag kan inte göra någonting annat för att få uppleva frälsningen. Men han vill ge mig frälsningen. Om jag är ödmjuk med att säga Gud, jag vill ha den. Paulus har kommit på det här, så han säger så här i Efesierbrevets andra kapitel. Ja, han kom ju på det långt före mig i och för sig. I vers 8. Andra kapitlet i Efesierbrevet, vers 8. Till och med vers 10. Av nåden är ni frälsta genom tro. Inte av er själva, för Guds gåva är det. Inte på grund av gärningar, för att ingen ska berömma sig. Hans verk är skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett för att vi ska vandra i dem. Alltså det här är en sån här vers som jag ofta kommer tillbaka till. Vers 10. Han säger, skapade i Kristus Jesus till goda gärningar. Sen kan jag inte slå mig för bröstet och säga, jag är duktig som gör goda gärningar. De har ju han redan gjort. Så jag får bara vandra i dem. Jag får bara vara med och kanalisera det han redan har gjort. Och det tror jag är viktigt vi ser. Så vi aldrig kan slå oss på bröstet, för det står att det inte är på grund av gärningar som vi blir frälsta. Vi kan inte berömma oss av det. Utan det är hans verk. Det är hans verk. Det är han som har gåvan att dela ut till oss. Och det är viktigt att vi ser det och tar emot den gåvan. Så kommer snällhet, generositet, vänlighet frälser inte. Det öppnar inte porten till himlen. Det är bara han som kan göra det. Bara han. Sen är det inte fel att vara snäll, generös, vänlig. Eller hur? Du vet, det står ju att ett milt svar stillar vrede till exempel. Va? Men det kommer ihåg, det frälser inte. Men när jag frälst, då får jag ut sinne och då blir jag vänlig, då blir jag glad. Då blir jag tacksam. Det betyder inte att alla problem är lösta i världen. Men jag är tacksam till honom som går med mig. Jag går inte ensam. I Efesierbrevets första kapitel. Några versar, verserna 7 till och med 8. I honom är vi friköpta genom hans blod. Och har förlåtelse för våra synder. Tack vare den rika nåd som han lät flöda över oss. Med all vishet och insikt. I honom är vi friköpta genom hans blod. Och har fått förlåtelse för våra synder. Vi är förlåtna. Vi är förlåtna genom blodet. Jag vet inte om du ser ibland på tv-reklamen. Så är det reklam för olika tvättmedel och så. Diskmedel till diskmaskiner är väldigt populärt, eller hur, va? Har man visst diskmedel, då behöver man inte skölja för det. Eller hur? Jag tänker, det bästa tvättmedlet som finns, det bästa reningsmedlet som finns, det är Jesu blod.
Det tvättar mig ren från allt. All tillhörighet till den här världen. All tillhörighet till det som hör ondskan till. Det bryter ondskans makt över mitt liv. Och det är vad människor behöver uppleva. För även om man bestämmer sig ena dagen att jag vill vara kristen. Och så nästa dag så är man i samma tankebaning igen. Det behövs någonting som renar oss från det gamla livets tänkande. Och det är så klart. Det förvandlar vårt tänkande, förvandlar vårt sätt att vara. Från häftighet kan jag till och med få ett milt svar och som stillar vrede. Vi läste i Romarbrevets 3 kapitel. Alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Och det förklaras rättfärdiga genom en gåva av hans nåd. Därför att de är friköpta av Kristus Jesus. Honom har Gud ställt fram som en nådastol genom tro på hans blod. Får jag ta en bild? Nu, jag har inte tittat ut så jag vet inte. Jag vet inte ens om vi är i månkalendern just nu. Men om månen lyser ute så är det ju inte månen som lyser egentligen. Den bara reflekterar någonting. Eller hur? Så är det också med oss. Så länge vi lever med skuld så lever vi på skuggsidan så att Guds härlighet får komma över oss. När vi står att vi saknar härligheten så är det inte så att vi blir så härliga som vi börjar lysa. Utan vi står i hans närhet. Så hans strålglans får lysa upp våra liv. Är du med? Har vi då vänt oss bort ifrån Gud? Eller plockat in saker mellan oss och Gud? Så kommer härligheten att saknas i våra liv. Hur snälla och duktiga vi än är, va? Och det, då är vi inne i det här 23 versen. Alla saknar härligheten från Gud. Det är därför det är så mörkt i vår värld. Därför människor har plockat in så mycket emellan sig och Gud. Egen rättfärdighet. Präktighet. Kan bäst själv, vet bäst själv. Vill göra som jag vill. Allt det här. Skymmer Guds härlighet. Och det är viktigt att vi gör upp med det så att det inte finns någonting mellan oss och Gud. Jag tycker om den bön som Nicky Cross bad när han var nyfrälst. Han har inte lärt sig att be så många böner. Jag vet inte om jag vet om han handlar. Jag pratar om Nicky Cross. Gängledare bortifrån New York som David Wilkerson fick för att det tro för många år sedan. Jag mötte honom i Sverige när han var på sitt första besök i Sverige borta i Östergötland på en folkhögskola där jag var kaplan då. Och sen, en sak hade jag förstått. Det var att jag måste be till Gud. Men hur gör jag det? Hur gör jag det? Så han bad den här bönen. Gud, tack för den här dagen. Håll din hand över mig nu när jag ska sova. Och så långt jag vet är det ingenting som är dig och mig emellan. Amen. Visst är det bra? Så långt jag vet så är det ingenting oss emellan. Alltså någonting som skiljer oss åt. Han vill leva i Guds härlighet. Och det är det där vi vill leva. Och det är viktigt att vi gör upp med det som eventuellt kan vara i vägen mellan oss och Gud. Då kommer vi in i Guds strålglans. Då kommer vi in och får lysa den härlighet som vi har fått från honom. Och det här, kan jag säga, det är väldigt kort datum. Det räcker, det är likadant. Alltså, om vi ska släcka här, så är det inte så att om vi ska trycka på strömbrytaren och släcka alla lampor, så ska vi mörka, eller hur? Någon lampa utifrån ska lysa in och sådär, va? Det är inte någonting som bara tonar ut sådär. Sagt, utan det blir svart. Och så är det när
inte härligheten från Gud får lysa över våra liv längre. Vi inte lever under Jesus sons blods rening. Då lever vi i ett skugglandskap. Och då tar vi beslut utifrån ett skugglandskap. Men det finns förlåtelse. Det finns en gåva som Gud vill ge oss. Och som han vill att vi ska leva i. Lyssna. Det här är nästa sida. Jag ska ta en väldigt kort. Psalm 139. Jag börjar på vers 7. Det här är psalmistens upplevelse när han har tagit ett steg åt sidan. Kommit ut i skuggan av Guds strålglans. Då blir helt plötsligt Gud en motståndare. Då blir Guds ande en motståndare. Då blir det någonting som skrämmer. Jag har mött dem. Jag har mött dem. Som har varit med. Varit i strålglansen. I ljuset ifrån honom. Och så är det någonting som kommer emellan dem och Gud. Då blir Gud någonting som skrämmer. Det är precis det han säger. Vart kan jag gå för din ande? Vart kan jag fly för ditt ansikte? Stig upp till himlen, är du där? Bäddar jag åt mig dödsriket, är du där? Tar jag morgonrådnadens vingar, gör mig en boning ytterst i havet, ska också där din hand leda mig och din högra hand hålla mig. Och så vidare. Vart ska jag gå? Det finns överallt. Och det är precis det som jag tror någon av dig, er som lyssnar på Facebook ikväll, upplever. Du känner jagad av Gud. Och jag hoppas inte vi som sitter här känner oss jagad av Gud. Utan säger tack gode Gud att vi får vara med dig. Eller att du vill vara med oss. Amen. Tack för att vi får vara med dig Gud. Men vi kan komma in i lägen där vi känner, var ska jag ta vägen? Var jag tar vägen så är du där. Och en del. Alltså talar man om att Gud alltid ser oss, och en del känner jag alltid fruktan över det. Oj, oj, till och med det där såg Gud som inte var så bra. Den där tanken jag tänkte, den var inte så lyckad. Och du såg det Gud. Men man kan ändå bara säga, tack gode Gud för att du ser mig även när jag inte har det så bra. Tack gode Gud för att du har en enda längtan till att ta mig tillbaka in i värmen och gemenskapen igen. Okej Gud, jag skäms över det jag har gjort. Jag skäms över det som jag håller på att dra mellan dig och mig. Men tack för att du ändå vakar över mig. Du finns där. Du finns där. Även när jag börjar komma på skuggsidan och din härlighet inte lyser över mitt liv längre. Så finns du där. Och du vill vrida till rätta igen. Det är min lilla hälsning den här kvällen. Det finns bara ett tvättmedel. Det heter inte surf. Det heter inte yes. Men det heter Jesus. Amen. Herre, jag tackar dig för den här kvällen. Jag tackar dig för mina vänner som är här i kyrkan ikväll. Tack för att du rör vid oss just nu. Du vill vrida oss att vi är i din storlands. Att vi är där du, Herre, vill att vi ska vara. Och att vi ska få vara det här ljuset i den här staden som du längtar efter att vi ska vara. Herre, jag ber för dem som finns också via Facebook ikväll. Jag ber om välsignelse över dem, Fader. Jag ber att du ska röra vid dem där de sitter, vid sin dator eller sin padda eller sin smartphone. Får jag bara tacka dig för att du ska röra vid dem, du ska tala till dem. Och de ska få uppleva, Herre, att du vill vrida deras liv rätt. Så strålglansen ifrån din härlighet får börja lysa över deras liv. Tack för att de ska få bli staden på berget som inte kan döljas. Därför att ditt ljus lyser. I Jesu namn. Amen. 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 Ska jag säga till er som är med via Facebook. Vi kommer släcka ner den här sändningen ganska snart nu. Vi får vara med på första delen av vår lovsång här. Senare kommer jag göra en inbjudan här i kyrkan. Så
så gör jag det på det sättet att du får höra av dig via de medier du vill. Du får skriva till mig på min mailadress bengt.sekarner@korset.com. Du får använda det telefonnummer som finns på vår hemsida korset.se eller använda den knappen som finns på Facebook-sidan här. Skriv ett meddelande. Vi är beredda att ta kontakt med dig. Vi vill gärna fortsätta så att du kommer ut i det ljus som Gud har tänkt om ditt liv. Nu lovsjunger vi.